Patrick Hallgren. Så gælder det FC København i morgen. Hvordan ser du frem mod i den kamp? Nej, det er en fin kamp. Ser man alltid fram emot att spela mot København. Syns att vi hade en god kamp mot dem här på hemmabanan sist, men fick inte några poäng i den kampen. Men jag tror vi har goda möjligheter imorgon och vi är ett gott håll, så det blir fint. När man kikar i statistiken så har vi faktiskt inte, vi har inte fått poäng sedan 2015 och vi har inte slått dem sedan 2013. Hvordan ska vi spela mot dem imorgon? Då är det dags att ändra på det, så vi får lite poäng. Nej, jag syns bara vi ska stå kompakta och ja, när vi går i press så ska vi gå allesammans. Så syns att det finns lite omöjliga eller lite möjliga ställen där vi kan straffa dem på, så det blir fint. Så du tror på det imorgon? Ja, jag själv, det gör jag alltid. Patrick, den här kampen, alltså man kan säga topp 6 är ju nog över nu, men alltså, vad kan vi bruka den här kampen till så? Vi kan bruka den till att, ja, självfølgelig för att vinna en kamp och lägga det här lite topp 6 bakom oss och bara få en god känsla inför det kommande gruppspelet som ska bli.